Välkommen tillbaka, det är Nick. Vi eh, ska gå igenom skala. Eh, skala eh, har någonting att göra att, eh, oh, så att vi kan eh, avbilda eh, en stor, stort land till exempel. Kan vi avbilda den i en karta. Så vi måste använda skala till exempel. En, en centimeter på kartan, är, i verkligheten kan vara hundratusen meter till exempel. Eller, och, eh, det var den och om man gör sådana eh, modeller till eh, fina bilar så använder de också skala så att eh, det blir fortfarande, eh, ser exakt likadant ut som eh, den verkliga bilen men mindre till exempel. Och Oftast använder man e skala för att uh, när man ritar uh, stadsplanering och sådana. Så det är jättemånga man kan använda i e skala till exempel om du ska planera din, uh, hur din, uh, ditt rum ser ut. Du kan rita på ett papper och då kan du använda e skala dem. Det är den. Det betyder så här att eh, om man vill, om man vill eh, skriva då har de använt här nu då, bild är två, två stycken men i verkligheten är det bara ett. Så hela tiden, när man skriver skalan hela tiden bild. Punkt, punkt, verklighet, det spelar ingen roll hur det ser ut. Om det ser ut så här, som ni har sett, två, punkt, punkt, ett, betyder att bilden är större än verkligheten. Ibland använder den här, till exempel mikroskopiska saker eller insekter som är för små att, att se och då avbildar man den större så att man ser det ibland att två gånger, tre gånger, mikroskopiska kanske uh, uh, miljoner gånger, eller hundratusen gånger. Det beror på hur, hur små de är. Så Det betyder att bilden blir större än verkligheten. Men om det handlar om stora saker till exempel, jag har nämnt om Sverige som ett land till exempel, eh, så har jag kanske Kartan står så här. Till exempel, så en centimeter här är det 100 000 centimeter i verkligheten till exempel. Så det finns många olika sätt att använda det betyder att bilden är mycket, mycket mindre än verkligheten. Men om till exempel du har en säng, ser vi så här. Och ofta sängen är uh, två meter i verkligheten och uh, vi säger att det här är två centimeter. Den här är säng och den här är en centimeter. Då skriver du här, skala, hundra. Så varje centimeter här är hundra, så den här är två. Hundra centimeter och det här är hundra centimeter. Det är, det är rimligt därför att de flesta eh, sängar är 90 gånger eh, 180. Så Det kan du avbilda på det här sättet. Du kan, så I skalan ser det ut så här. En bild, punkt, punkt, verkligheten. Om bilden är större, det betyder verkligheten är mindre. Då de har förstorat, heter det. Och bilden är mindre, då har man förminskat. För